Mörkret är, jag vill säga, vit. Det finns inga monster. Är du med, du ropar på? Hjälp, ät inte upp mig! Nej tack, jag gillar bara mat med ketchup. Är du en riktig monster? Ha! Jag är din riktigaste monstret som finns! Vad heter du då? Heter! Du menar vad jag äter? Jag tar gärna macka med ost och gurka. Och kaviar. Och marmelad, tack. Elis sitter i köket och fixar en macka till monstret. Det är nog bra om monstret är mitt. Vi måste ha ketchup på mackan såklart. Åh nej! Det ser säkert jättegod ut. Stöker väl inte till i köket, Elis. Du ska sova nu. Det var inte jag. Det var ett hungrigt monster. Ja, visst. Sov nu så städar jag köket. Kissnödig! Nej, jag har inte ätit tandkräm! Då bodde jag i toan istället. Nej! Man får absolut inte bada i toaletten. Nej! Man får inte dyka heller. Törstig! Här får du, men sen måste vi ju lägga oss. Så där lite vatten räcker inte. Men Elis, vad håller du på med? Men det var bara monstret. Han behöver kissa och dricka. Jag är trött på den där monstret. Och du borde också vara trött. Sov ni. Ska vi baka kaka? Snälla. Jag lovar att du inte stöka ner. Jag visste det. Det blev inte stökigt. Vad är det som luktar? Vad har du gjort med din rum, Elis? Det var inte jag, pappa. Det var monster. Du får sova hos mig istället. Här kan det inte vara längre. Jag är inte mörkrädd längre. Monster är mest besvärliga, inte farliga. Godnatt igen. Och du? Det finns inga monster.